mig som jag släpar mig. Så när vi såg en chans då när vi kom precis från Barnipon, så kom vi ut, min högkurva var rätt så snäv och så kom vi in på platån. Så att han kom lite snett inom. Tänkte jag nu har chans, så jag bara följde hela ytan rakt ut på hela vänster på hoppet. Men han bestämde lite att jag skulle ta honom på inom efter hoppet, som en snäv vänster. Så han hoppade från högerkanten och så han var hoppade lite snett. Så jag kom ifatt han i luften och det är en sak att det kolliderar. Jag touchade hans bakhjul och framhjulet. Så att han fick min fart i luften och jag fick ingen fart alls. Så att jag bara dippade rakt ner. Så landade jag på högerbenet. Slog av korsbandsfästet. Bröt vadbenet. Men nu är det att bara kämpa sig tillbaka. Ni ska få följa mig nu genom slutet på 2013 här med den här fina ställningen. Min lilla rehabilitering för att komma tillbaka i ännu starkare, snabbare. Jag kan ta 14 och jag kan ge riktigt fina resultat i ESL. Så fortsätt ni följa.